båda två. Vad fan håller du på med? Jag ska spela någon jävla skärgårdsrambo och bli skjuten. Du, jag räddar livet för dig i Kjellbergar. Säg inte till mig vad jag ska göra, din jävla fitta. Skjut på helikoptern! Du skjuter på helikoptern så kommer de inte hit. För helvete! Yeah.